Välkomna till en ny video. Vi befinner oss fortfarande här i Vietnam, i Phu Quoc. Och idag har vi bestämt oss att vi ska åka till Long Beach. Och imorgon så kommer vi åka till ett gammalt fängelse som de har här. Så att jag kommer göra en vlogg. Men först så åker vi till Long Beach. Long Beach är en strand som ligger på andra sidan. Vi bor ju här på South Beach och... Jag kan faktiskt inte norr och söder, men... They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Och här är vi framme. Nu har vi hittat några solstolar här också. Vad gick de på? 100 000 dong. Så nice med, vad heter pineapple på ananas? Vad gott. Jag ska lägga in den i min kylväska en stund. En sån där, calamari rings. Och så ska jag ta en sån här seafood pasta. Som vanligt har jag en banana smoothie. Och Dennis tog en lemon soda. Vi har ätit klart och maten var jättegod. Snart ska vi få massage. Men först ska vi vila lite. Om det går, för det är så himla varmt här. Det blåser kallt här, så att man... Ja, bara för det. Men man känner att... Det blåser mer på South Beach än vad det gör här i alla fall. Nu ska vi få massage. A few moments later. Vi har fått massage plus en aloe vera behandling. Så jag vet inte om ni ser, men vi är väldigt glansiga överallt. Det var ganska skönt, men jag frös. Själva massagen gick på 200 dong och den här aloe vera behandlingen gick på 300 dong, så 500 dong totalt per person. Men vi fick det för 400 eftersom att vi valde två behandlingar. A different view of my life. You left me running on and on. But I don't care, would you let me in? Nu ska vi hitta något ställe att äta middag på. Här ska vi äta lemongrass. Hello. Till middag blir det nudlar med seafood och en banan smoothie med kondenserad mjölk. Här är våran potatisgratäng. Vi beställde varsin. Vi skulle dela på en, men så frågade jag hur stor den var och då sa de att den var så här liten. Då sa jag att vi tar två istället. Är de små får man ta två? Ja. Och middagen landade på 605 000. God morgon, igår eftermiddagen så hoppade vi ner en taxi och så åkte vi till vårt hotell och ja, vi somnade så fort vi kom innanför dörren. Idag är det en ny dag och vi ska gå och äta frukost och sen så ska vi till det där fängelset. Och efter fängelset så kommer jag åka tillbaka till Long Beach. Så ja, nu kör vi. Det här har vi typ ätit varje dag i 14 dagar. Jag har oftast ätit så här omelett och Dennis har oftast tagit fried egg. Nu ska vi ta moppen och åka till det här fängelset då. Nu har vi kommit fram här till fängelset. Och det här var ett tortyrfängelse som användes under Vietnamesiska kriget. Det kostar ingenting att gå in utan man går runt själv och tittar. The Tiger Cage. Här fick fångarna tränga sig i buren.
och här stängde man in dem och slog på metallen för att göra oväsen. Det här är de olika tortyren som man använder på fångarna. Alltså det här är så hemskt. Det går inte att föreställa sig hur de hade det. Jag får ont i hela kroppen av att se det här. Även fast det bara är trämänniskor som gör ont. Kolla skotthålet. Här lagade fångarna sin mat. Det var väldigt svårt att rymma härifrån, men ändå så var det några som lyckades. Vi valde att göra det här på vår sista dag här eftersom att vi hade läst att de rekommenderade att man inte ska göra det liksom i början på semestern utan gör det på slutet innan ni lämnar, för att det är verkligen hemskt att se det här. Och nu i efterhand så kände vi också att det var ganska bra att vi gjorde det på slutet. Nu ska vi åka och lämna tillbaka våra moppe och sen så ska vi åka till stranden, så vi ses där. Nu är vi här på stranden och det har varit lite molnigt, men nu verkar solen ha tittat fram. Det här är ju vår sista dag här i Vietnam. Imorgon åker vi vidare till Bangkok, så att vi kommer bara ligga här och slappa och sen så kommer vi taxi tillbaka till vårt hotell och börja packa. För imorgon bitti går vår plan till Hanoi där vi mellanlandar och... nej, inte Hanoi. Ho Chi Minh mellanlandar vi. Och därifrån åker vi vidare till Bangkok. Åh, tack för ölen. Jag har druckit väldigt lite öl här i Vietnam. Det här är typ min andra på hela 2 veckor. Skål! Jag beställde fried rice och tog vi pommes. Det är inte mycket man får. Dennis har tagit någon friterad kyckling. Och lime soda. Och vad var det? Passion fruit smoothie. Got to understand that we get one chance, you. You will never regret the things that we'll do. Nu ska vi gå och hitta ett ställe och käka middag på. Sen måste vi åka tillbaka till rummet, vi behövde ju packa. Så. Ja, nu ska vi se vad vi hittar. Vi har ju ingen internet som sagt. Vi hittade den här Heaven Restaurant, så ska vi se vad de har. Oj, han satt redan här. Här i Vietnam så får man papayasallad med räkor på. Och så har jag beställt en coconut. Thank you. Nu har båda äntligen fått sina varmrätter. Jag äter bläckfiskringar med ris och Dennis har tagit, är det biff va? Biff med pommes. Det var riktigt, riktigt. Och vår sista middag här i Vietnam gick på 442 000 dong. Vi åt ganska mycket och det är jävligt billigt. Klockan är strax 9 på kvällen och vi är tillbaka på vårt rum. Maten på Heaven var riktigt, riktigt god. Ät där om ni kommer till Phu Quoc. Och besök även fängelset. Men gör det helst på slutet av er semester. Eftersom att det är verkligen hemskt att se allt de fick... uppleva där, de som blev torterade. Hur som helst, tack för att ni tittade på den här vloggen. Och har ni några frågor så skriv ner i kommentarerna. Så ses vi i nästa video. Hejdå!